Då var vi tillbaka i webbapp, kom om 02. Jag tänkte dela upp denna genomgång i två videos. Kör en kort nu i början där jag ska prata lite JQ. Och sen nästa video så pratar jag lag och appen del 2. Det är två uppgifter den här veckan. Vi ska fortsätta med lagot. Så ska jag göra del 2 när vi ska lägga till, eller när vi ska ha ordrar. Så man ska kunna lägga en order. Nej, man ska kunna ta en order som är lagd och kunna packa den där den ska göra. Kursmötet, ja. Mm. Och sen så är den uppgiften att man ska använda sökverktyg för JSON-filer. Så finns en övning som är för verktyget JQ. Som är användbart när man har mycket JSON-data och vill leta igenom den på ett bra sätt. Så det är bara ja, en övning för hur man kan använda den. Läs igenom denna. Och så tänkte jag bara visa lite snabbt hur ni kan ta er an den uppgiften på bästa sätt. För jag tyckte själv att den var lite klurig innan man kom riktigt på hur man skulle jobba med den. Så vi behöver skapa labben. GPWeb create. Och här är inte labb 1 utan detta heter JQ. Har de döpt den här labben till. Och sen så tror jag att jag redan har det öppnat här, ja. Så det är vanlig labbverktyg som vi känner igen. För att detta skrivs i Bash så det ser lite annorlunda ut. Och kan jag så då. Vi ska använda JQ-kommandot för att filtrera filer. För att filtrera JSON-datan i filen tagged.db.json. Och när ni svarar på frågor så ska ni svara så här. Sådär som vanligt. Sen denna delen behöver vi alltid ha. Och det enda ni ska byta ut här, det är vad som står inom här, inom citattecknarna, fullskitarna eller vad folk brukar kalla det. Så denna delen ska alltid vara här och denna delen. Så det är ju bara att vi kör ett bash-kommando. Och sen så är det argument till jq-kommandot och så kör vi det på den filen. Så om vi kollar på filen. Tag.json eller tag.db.json så är här väldigt mycket data och man kan inte riktigt ta sig an den, förstå den. Så det tänkte jag vi ska kolla på. Så det vi behöver veta om datan som inte riktigt framgår, det är att detta är data från Instagram för DBWeb-kontot som finns där. Så denna datan här innehåller information om bilder Mikael har lagt upp på detta kontot. Så det vi gör är att vi kopierar all data från filen. Så går vi tillbaka till övningen. Och sen så här finns det en länk till testa online-varianten JQ Play. Man kan också göra det till terminalen. Men jag tycker man får lite bättre översikt om man gör det här. Kan ni se hur det ser ut. Så hur man skulle använda det egentligen. Så kommer 02 JQ här. Och sen så får ni såklart installera JQ. Bara apt-sygel eller apt-get install JQ. Och så använder vi det, JQ. Och sen här skriver vi en query då som vi vill, vi kan se lite som SQL queries. Så vi frågar filen efter data då. Som ska få ut. Så om man vill, den antar ju då att vi jobbar med JSON-data. Och om vi då antar att första som finns i datan, det är en dictionary eller nyckel key value pair. Så då kan vi skriva keys för att få ut nycklarna som finns här. Så filen heter tagged.db.json. Så här får vi då ut att första objektet i vår JSON-data det är key value på key data, key meta och key pagination. Så om vi vill få ut till exempel vad innehåller pagination så skriver vi punkt pagination. Riktigt med punkten. Men det kan ni se i artikeln hur man faktiskt skriver bara lite snabbt. Så ser vi att under pagination så finns objektet med nyckeln max, next max tag, deprecation warning, ja, lite next URL, jag vet inte riktigt vad det är. Meta. Ni behöver inte riktigt förstå datan utan ni ska bara lära er att vilken struktur den har och sen ska ni jobba igenom den typ. Och så kan vi testa data, vad det är ni kommer göra det mesta. Vad den innehåller jättemycket. Så
Så man får ingen bra översikt över vad vi har att göra med. Så därför tycker jag att denna funkar bättre. Så om vi pastar all den datan. Okej, den var på en så lång rad. Där. Sen här skriver vi vår query. Vi behöver bara ha med det som den här delen, det som vi skriver innan för citattecknarna här. Kan vi bara skriva direkt här. Och sen här kan du få ut resultatet. Så igen då, keys, så uppdaterar den automatiskt. Så vi kommer mest jobba med data. Så då skriver, om vi bara skriver data, då får vi fel. Ja, det är för att vi måste ha med en punkt. Jag vet inte varför det är så. Det är så uppbyggt. Troligen i och för sig för att man ska kunna göra, om vi har JSON-objektet tilldelat till en variabel, så blir det ju var punkt data då, nyckeln. Okej, det make sense. Så, vad är det vi har här? Jo, vi har en himla massa eller data, innehåll och lista. Vi ser det här. Första värdet eller elementet i det är en hakparentes, så då vet vi att det är en lista som innehåller massa element. Och här innehåller så en massa element. Och varje element i den här listan, det är en bild motsvarande. Alltså en bild på Instagram-kontot. Undrar om man kan se det. Det är en länk. Jag har inte testat. Så har vi en bild, eller en selfie på Mikael från DBWeb i Tour Real Life. Ja. Och så någon som har likat, skrivit en kommentar. Jag vet inte. Någonting. Ja. Men så varje element i den här listan är en bild helt enkelt. Och en bild, den har då, eller den är ett objekt som har attributen, eller nycklarna attribution, den har taggar. Den har location, kommentarer, så finns det massa data kommentarerna, filter, när den skapades, länken till den, den har likes, och så kan man hitta vilka som har likat den och när och sådär. Och sen antar jag att bilden finns i olika versioner, för det ska vara thumbnail eller mindre resolution och sådär. Jag har en caption, id och sådär. Så detta är all data vi har om en bild. Så då är ju er uppgift att ni ska leta upp saker i denna datan med hjälp av JQ då. Om vi kan kolla vad första är till exempel. Första uppgiften är att ni ska hitta alla nycklar, eller hitta nycklarna av tagdv.json, och då menas bara de tre första här. Så det vi kan göra är att vi kan bara kopiera denna. Pasta den där. Sen kör vi ./answer. Med att labben skriver in bash, så kan vi antingen köra med bash answer. Det var rätt också. Precis, eller ./answer, så kommer den köras med bash. Och då ser vi rätt på första frågan. Kan bara tänkte inte hjälpa er att svara på fler, men vi kan prata om lite. What is the value of metacode? Okej, ja, så då är det. Då ska ni använda metacode som query. Meta.code. The file contains a link to the next result, so called pagination. So show the link to the next pagination results. Okej, så då ska ni ha en query för att få ut värdet som finns i pagination för nästa URL. Så då får ni liksom gå hit och så får ni köra .pagination, och så får ni då kolla lite, okej, vilken data finns här, vilken av dessa borde det vara som ska kunna plocka fram det värdet. Jag tänkte bara visa en sak till. Det kan vara lite klurigt med hur den jobbar med listor. Det förklaras i övningen. Det är fortfarande lite svårt. Så är .data, och som jag sa, så är det en lista. Så om vi försöker göra här keys, ja, vi kan också pipa olika argument, så vi kan göra en query och sen pipar vi den, så då gör vi en ny query på första queryn. Så här, om vi vill få fram vilka nycklar som finns på data, som då en lista, så får vi indexvärden här.
Men om vi istället vill få ut nycklarna som ligger i ett bildobjekt då, vi vill få ut attribution, tags, location och så vidare, då kan vi göra hakparenteser för att säga att detta är en lista och nu vill vi jobba på de individuella elementen i listan. Sen här kan vi göra keys då, så pipe keys. Så då kommer den från varje element i listan, så kommer den hämta ut nycklarna som finns i det objektet där. Så här har vi då bara en lång lista med nycklarna som finns i varje element. Så på så sätt kan vi plocka ut någonting med query och sen så kör vi någonting till på den query för att få ut något specifikt under datan. Ja, det finns mer förklarat i övningen, mer exakt hur mer kraftfullt det här verktyget är. Det kan göra rätt så häftiga saker, tycker jag. Hämta ut specifik data för ett visst element och sådär. Så lättast att använda sig av GQ Play tycker jag. Gör så du får använda ett svar här. Sen bara kopierar ni in det. Och lägger det i... kopierar denna för varje och sen så bara byter ni ut värdet som finns där mot värdet ni har, eller query ni har kommit fram till då i GQ Play. Men man kan såklart också göra det i terminalen om man vill jobba med det på det sättet. Så där, håll ut listan med dem. Det var en liten snabb intro till detta. Kom upp en, eller finns en till video där jag kommer att hantera vad ni ska göra i lagappen och hur ni ska skriva den JavaScript-koden. Ses i nästa video.